Hur långt kommer Wall? Han försöker med en lyftning och kolla! Så fräck han är! Det är 2-0 när Johannes Wall lyfter in den där bollen och Falkenberg vinner för första gången i årets allsvenska. Från egen planhalva tar han fart. Tittar upp, kolla vad han har målvakten Oskar Jansson. Och lyckas hitta luckan i bortre hörnet. Och därmed så är det ju avgjort. Falkenberg får sin första seger den här säsongen. Dan Keith. En bra boll och det är ett riktigt bra avslut! 1-0 för Falkenberg. Stefan Rodevåg. Och det är matchupptakten när Stefan Rodevåg gör sitt andra mål för säsongen. Det är Dan Keith som byter sida. Och Rodevåg med ett strålande avslut. Kalle Wede. Och vilken träff! Vilken smällkaramell av Kalle Wede! Han bombar nästan ner stolpen med en träff som är så vansinnigt stenhård. Ja, men vilken frispark! Första målet för säsongen för Kalle Wede. Och vilken våldsam träff. Det är så vackert, så vackert. Och här, Jakobsen. Åh, vilket skott! Falkenberg rivstartar i matchen. 2-0, Alexander Jakobsen. Åh, vilken träff, Pelle! Ja, det kommer femman löpande så han får den i ett fritt läge i första läget. Men Ahmed kommer strax bakom och borde kunna bli lite stressad i den situationen. Men får på en kanonträff. Tar emot den med sulan, går på skott direkt. Han har ett bra tillslag, har en bra känsla, en bra fot. Och här får han visa det. Nya spelare, men det kommer att vara ett annat läge. Gustav Nilsson! Vad är det för ett mål ifrån 18-årige Gustav Nilsson? Han tror inte sina ögon. Och det gör inte de 2615 på Falkenbergs IP heller. Vilket mål han gör. Ta ner den på bröst och så pang bara i hörnet. Ja, det är snyggt. Det är teknik. Och det där är inte bara tur. Utan det där vet han vad han gör. Han är nästan 2 meter lång. Hur kan han ha den kroppskontrollen där? Ja, men då, han når ju bollen med den. Ja, det gör han.